På trumslagarens dagliga verksamhet i Helsingborg är det lite nervöst. Snart ska de tillsammans resa till Sundsvall för att delta i tävlingen Musikslaget. Förra året kom de tvåa och nu satsar de på seger med egna låten Musiken gör mig glad. Vad får betydelse för deltagarna att kunna vara med om en sån här sak? Men det har ju en jättestor betydelse. Det triggar ju igång deras självkänsla och att de verkligen känner att de är värda någonting och att de kan någonting och de vill någonting och de vågar någonting. Vad tror du, Mats? Kan det inspirera andra funktionshindrade? Det tror jag absolut, och just därför har vi sedan ett halvår tillbaka öppnat upp för samtliga som tillhör LSS-verksamheten inom Helsingborgs kommun att komma hit här på måndagar och tisdagar. Så att vi är inte någon sluten enhet på det viset som vi har kanske varit lite innan så under åren, utan nu välkomnar vi samtliga som vill hit och prova på. Betydelse för att funktionshindrade får vara med och i såna här tävlingar på riktigt liksom? Ja, det är en upplevelse. Det är en känsla som man själv får känna, säger man. Typ.